Den här videon är i samarbete med Stiftelsen Friends som jobbar mot mobbning. Och jag har gjort samarbete med dem tidigare. Och idag är jag tillbaka och idag så ska vi prata om det här med att våga berätta att man blir utsatt för mobbning. Och det här med känslor speciellt är ju väldigt tufft att prata om. Och särskilt om man kommer från en bakgrund där man inte har pratat så mycket känslor. Så då om man sen blir utsatt för mobbning så kan det kännas väldigt svårt att våga berätta för någon. För att man kanske har den här rädslan för att man kanske inte blir trodd. Eller att man blir dömd för det man blir utsatt för. Eller att man är rädd att personen ska berätta det här vidare. Att man kan inte hålla de känslorna för sig själv, för att det är en sån djup och tung börda liksom för en att bära. Och det är extremt svårt att på egen hand lösa såna här situationer. Jag rekommenderar verkligen att prata med någon vuxen i din närhet som du känner att du har tillit till. Det kan vara en familjemedlem, släkting, det kan vara en lärare, mentor, you name it. Någon vuxen som du känner att du kan lita på. För att den här personen kan i sin tur, om du inte känner att du pallar det, liksom orkar med dig själv, att tala med dina lärare, din skola, rektor om det behövs. Som sagt, de vuxna har ett ansvar över att du ska känna dig trygg i skolan. Och sen om man liksom har svårt med att prata känslor och öppna upp sig, så vill jag komma med ett väldigt, väldigt bra tips. Och det är att man i förhand skriver ner vad man tänker på, vad man hade velat få sagt. Alltså det här gör jag verkligen i, alltså oavsett vilken situation det är. Det gör verkligen att man får samla sina tankar och sen veta liksom, vad är det jag vill få sagt. Men sen så är det ju liksom så att man ska inte behöva vara nervös, för att det är inget att skämmas för. Den här människan du berättar för kommer inte tänka på att du är nervös eller på att du kanske hakar upp dig. Den blir ju tacksam över att du känner att du kan ta det här med den personen. Och någonting som jag verkligen vill att ni ska få med er, det är att man behöver inte alltid lösa allting på egen hand. Man måste våga be om hjälp. Det är ingen svaghet, utan det är endast en styrka att våga berätta. Vi är inte starkare som en ensam individ, utan vi är starkare tillsammans. Så att situationen som du är i nu, det är inte hopplöst. Hjälp finns, våga ta den. Och det blir bättre. Och något jag verkligen vill tipsa om, det är Friends hemsida. De har skapat en kunskapsbank där det finns hur mycket information som helst. Till den som blir utsatt, eller om man är vän till någon som blir utsatt, eller om man är en förälder. Här har vi då sidan kunskapsbanken. Där det finns hur mycket bra info och råd som helst. Och här har vi ju lite det jag har pratat om idag med liksom hur man vågar berätta. Och här finns det ännu mer tips och råd utöver det jag har pratat om idag. Så jag kommer lägga en specifik länk till just den här sidan om detta ämnet i beskrivningen. Och slutligen vill jag ju verkligen säga att är det så att man känner att man inte vågar berätta, eller att man inte har någon man vågar berätta för, så har vi ju Friends som man kan höra av sig till via mail, telefon, som kan ge en stöd och hjälp. Tack Friends! Hej på er och välkomna till en mukbang. Åh, jag var precis och plockade upp lite sushi. Det var efterfrågat på Instagram att ha en sushi mukbang. Och jag tog faktiskt en bowl också. Som jag tror detta är nytt, jag har inte sett att de har det innan. Så jag är supertaggad på att prova den. Alltså jättemycket mat också. Så att det är verkligen en tummen upp. Här har vi. Alltså jag fick dock inte med någon soja. Så det var ju lite deprimerande. Och jag har inte det hemma. Så vi får äta det raw. Men här har vi 8 stycken crunchy maki. De är friterade med lax och massa gott. Sen här så har vi en bowl. Detta var någon sån här sumo nuggets bowl. Med alltså massa gott i. Alltså titta på det här. Wow. Alltså det måste jag ta en bild på faktiskt. Det var jättefint. Ni har fått ställa frågor as per usual. Så jag tycker vi tar och drar igång. Det här är en lite rolig fråga. Vilken är din favorit energidryck? Och jag skäms ju för att säga att PK är min favorit. Men alltså, vad ska jag göra? Alltså den är så god.
Så det skäms man ju lite över. Det är en massa wasabi på den här. Det vill jag inte ha. Men för tråkigt att jag inte har någon soja. På den här ser det lite sjögräs. Nej, jag fick fel! Jag fick fel! Nej! Så arg blev jag. Jag tog en sumo bowl med sumo nuggets och jag får lax. Alltså jag äter inte rå lax. Fy vad besviken jag blir. Ja, det här kommer inte jag äta. Alltså tyvärr. Alltså rå lax, det klarar jag inte av. Här finns dock lite ris, men hur kul är det? Ja, den här får jag ju banga på helt och hållet nu. Fy vad tråkigt. Fy vad deprimerande. Ja, då får jag väl spara den här till Karl då. Mm. Vad är det roligaste att göra på gymmet? Alltså, just nu så tycker jag typ att det roligaste att göra är armar och så. Armar, axlar och så. Rygg. Jag tycker det är kul. Ben, det gör bara ont. Det gör bara ont. Det är en pärs. Armar, det kan man ändå njuta lite av och tycka är lite skoj så. Ska man ta ett sånt här blad då? Mm. Hade du kunnat bli brunett? Alltså, jag hade väl. Men om jag ville vet jag inte. Alltså, i så fall, min naturliga. Nu ser det jättemörkt ut i och med att jag har så ljust hår annars. Så det blir en väldig kontrast. Men, alltså, någon gång kanske jag vill färga tillbaka till min naturliga. Eftersom att, ja. Om man tänker framtiden, man har kids eller något, då kanske man inte pallar och har blivit för håret hela tiden. Så att då är det väldigt smutt att bara ha sin naturliga, eller att det fejdar till snyggt. Typ. Mm. Några fler planer på tatueringar? Ja! Alltså det här är så spännande. För att nästa helg. Alltså varför ska de hålla på och bråka nu? Då så ska jag till Malmö och tatuera mig. Och även piercha mig. Mm. Så kul. Alltså de här morötterna var goda, de var ju typ picklade. Mm. Vad är det här, palsternacka kanske? Är det? Picklad typ. Ja, jag ska fara till Malmö och så ska jag göra ett hål här och sen så ska jag göra två nya tatueringar och sen så ska jag fylla i mitt röda hjärta som jag har här på armen. Det är ju liksom väldigt exposed så att det fejdar ju lätt liksom, även om jag har solkräm och allt sånt. Mm. Så det ska bli superspännande. Och ni kommer få hänga med på vlogg. Och en av mina bästa vänner ska också hänga med. Och hon ska också tatuera sig. Tre stycken ska jag. Så kul. Det är alltså Ophelia. Som jag var med i Cypern. På Cypern. Folk blir arga. Men. Jag har inte gått i skolan. Alla år. Så bear with me. Like jag ska. Mm. Jag vill börja gymma men jag tycker det känns jobbigt att träna med en massa folk. Några tips. Alltså så här. Ingen bryr sig. Alltså, ingen bryr sig vad du gör. Alltså ärligt talat. Man tror att folk bryr sig men alltså. Folk är uppe i sitt egna. Det kan vara skönt att liksom. Kolla igenom vad man vill göra för övningar innan man åker till gymmet. Så att man inte står där och bara. Jaha. Vad gör jag nu? Så man bestämmer. Ska jag köra armar eller ben? Eller vad ska jag göra liksom? Och sen så vilka övningar vill jag göra. Då har man mer ett hum och man kan gå in där lite med konferens och veta vad man vill göra. Sen så skulle jag vilja säga att tycker man att det är jobbigt då kanske man inte ska gå dit de mest hektiska tiderna. Jag är aldrig där på eftermiddagar eller mot kvällen. För att det är så mycket folk och så. Och liksom, alla maskiner upptagna, jag får panik av det. Eftersom att jag har väldigt flexibla tider så kan jag gymma på förmiddagen. Och det fattar jag att folk som går i skolan och så kanske inte kan det. Men då exempelvis tar man med sig en kompis, man är två, jättebra. På helger,
på förmiddagar är det faktiskt väldigt lugnt, i alla fall på mitt gym. Så att då kan man ju gymma på förmiddagar. Mm, när fick du mens? Hur kände du? Jag fick min mens när jag gick i sexan. Eller 12. Alltså, jag märkte inte av det förrän jag kom hem från skolan. Jag, så här, under skoltiden så kände jag att det var någonting som pågick där nere. Men jag tänkte inte mer på det. Och sen när jag kom hem och gick på toa, då bara... Okej. Now I understand. Ja, det var inte så mycket mer med det. Det såg knappt ut som mens för att det var typ brunt. Så en mens kan ju vara väldigt många olika nyanser och så. Men ja, det var det. Jag hade tyckt att det var alltså jobbigt det här med att få mens. Faktiskt. Sen så har jag inte varit så van med att prata om det. Det har varit lite så här hush-hush när jag har vuxit upp. Så att då har man liksom mest typ googlat om man undrar någonting typ. Men alltså det är inte så knepigt faktiskt. Kanske inte. Ja, den här får ju Karl i alla fall. Lyck hos honom alltså att få det här. Kul för dig. Kul för dig. Vad läser du för böcker? Du är bäst. Tack så mycket. Jag kan springa och hämta den boken jag läser just nu. Den här boken läser jag just nu. Alltså det var så att när vi var på sypen så läste jag ju ut It Ends With Us. Magnifik, så bra bok. Jep, spottar av excitement. Och sen så hade de en sån här hylla med att man kunde typ byta eller ta en bok. Alltså folk som har varit där och så lämnar de sin bok som de har läst ut. Så då, eftersom att jag hade läst ut min bok, så tog jag den här för jag hade inget att läsa under hela veckan. Typ. Så nu håller jag på att läsa den. Liksom jag, den är inte så här wow. Men jag måste ju läsa just den här som att jag har börjat på den. Så jag har lite kvar. Det där kvar. Och sen så ska jag dra igång och läsa. För jag preordrade I'm Glad My Mom Died. Det är hon, Janet McCurdy. Hon som har varit med i Sam & Cat. Det är verkligen barndom. Och den ska jag läsa. Because it's Jeanette. Och jag såg att hon var med på Red Table Talk också. Så att, ja. Det är väldigt intressant med henne för att hon försvann ju verkligen ur. Alltså, The Fame och TV. Och nu dök hon upp och släppte den här boken. Eller fan, jag har inte sett något av henne i alla fall. Vad tyckte du om It Ends With Us? Har tänkt läsa den. Ja, som jag sa, den var magnifik. Alltså jättebra var den. Sen så finns det ju en uppföljare. Så den ska jag beställa. Men jag har lite att läsa nu så att jag väntar lite med att beställa den. Men den ser jag väldigt fram emot att läsa. För boken var väldigt bra. Hur mår du genuint? Gullig fråga. Alltså jag mår väldigt bra. Jag var rädd att efter att jag kom hem från sypen att jag skulle typ få en sån här komma hem dipp, men det har jag inte fått. Jag har varit ändå såhär taggad och glad och sådär. Oj. Och sen såhär, jag har ju lite roligt planerat liksom, typ med Malmö och så att allt känns inte helt hopplöst. Nej, men jag har så bra folk runt omkring mig just nu. Mina vänner som jag hänger med, de är liksom mina bästa vänner. Och I love them. Det känns så skönt att ha få vänner när, men alla är ens bästa vänner. För att då är det bara så skönt när man hänger, för allt är bara så nice liksom. Allt är så här, bara good times, kärlek. Man vill varandra deras bästa och ja, allt är bara enough said. Har du sett något med spöket, mannen i garaget? Nej, jag har inte det.
Alltså efter den videon så såg jag honom typ en gång till. Sen har jag inte sett något. Och jag har inte känt något obehag eller någonting när jag är i garaget. Ingenting, så jag vet inte om han försvann för att jag var inte rolig att skrämma eller någonting. För att även nu när det har gått så lång tid, jag tror, alltså jag är ju 100% säker på att jag såg någonting. Liksom, det var det jag såg. Men sen så har jag inte sett något efter det. Så, alltså så här, jag tror ju fortfarande på att det var det jag såg. Ja, jag vet inte, det är svårt att förklara. Just liksom, när allting bara hänger ihop och när man googlar och bara, att det, jag såg vad det jag såg. Och det som stod på Google, ja, ni fattar vad jag menar. Om du skulle skaffa en till katt, hade du valt Ragdoll på den också? Och vilket namn? Alltså det roliga är att jag var ju bläddrade på Blocket häromdagen. Och såg att det var en liten Ragdoll-pojke som behövde ett hem. Nej, it's not going where you think this is going. Jag ska inte köpa en katt. Men jag kollade på han. Och jag ville väldigt gärna, väldigt, väldigt gärna adoptera. Men nej, jag höll mig. Nej, jag ska inte ha en till katt här i den här lägenheten. Men han var så fruktansvärt söt och såg ut som Kasper. Men så att ja, nästa, ja, alltså om jag ska få en till katt så kommer det vara en ragdoll. För alltså det är min favoritras. Sen så tycker jag också British Short Hair är väldigt gulliga. För att de har så, alltså deras päls är så kompakt. Och de är så svarta. Och namn, alltså bara något gulligt, töntigt namn. Jag spottar igen. Alltså jag älskar ju namn som är töntiga. Alltså på ett djur är det töntigt. Sen så var folk, alltså jag vill inte döma någons namn. Men liksom Alfons. Alltså för att det var gulligt. Alfons och Kasper. Det är så gulligt. Kasper. Ja, jag har så bra. Jag har väldigt mycket bra namn i min mobil. Gulliga namn. Men de håller jag. De håller jag på. Min sann. Så att något gulligt med S också. Umar din katt. Så den. Något extra du ser fram emot. Jag ser då fram emot Malmö. Det ska bli jättekul. Sen, jag ska kolla min kalender. Har jag något kul jag ser fram emot? Ha lite lunchfodringar och lite... inte för att jag ser fram emot det precis. Nej, jag har inget speciellt jag ser fram emot. Alltså dock, jag vill inte säga att jag ser fram emot julafton. För det gör jag inte. Jag kan inte se fram emot det, för det är så långt bort. Man kan inte börja med jul så tidigt, ni vet. Men jag ser faktiskt fram emot maten. Alltså för att, vad heter det? Varmrökt lax, kokt potatis och romsås. Eller vad heter det? Rom, vad det nu heter. Alltså, chef's kiss. Alltså, jag åt det första gången på jul förra året. Sold. Sen så, igen på påsk. Och nu ser jag fram emot. För nu har det gått ett tag sedan jag åt det. I need it in my system. Det är så gott bara. Men jag fattar inte varför jag inte tar och gör det hemma bara. Men det känns bara fel. Det ska vara på högtider. Åh, det börjar jag ta emot nu. Jag har faktiskt en dunk med vatten här. Funderat på att resa till Asien. Alltså Asien, det är ju en av mina drömmar så att säga. Jag vill ju jättegärna till Japan och till Sydkorea. Och jag såg nu faktiskt att Japan har ju tagit bort, nu har jag inte läst på 100% om det, men någonting med att man inte behöver sån här visa för att åka dit. Så det är ju nice. Så då känns det lite lättare att ta sig dit. Så att, ja, någon gång får det bli. Brukar du hamna i vinterdepression? I så fall, vad gör du för att förhindra den? Jag så här, jag har ju depression som jag tar antidepp för. Så att det gör ju att överlag så är ju mitt mående bättre i och med att, vad är det, serotoninen eller vad är hjärnan, den var ju för låg, så att nu är den ju bra, så att det kommer ju hjälpa mig genom vintern antar jag. Men än så länge har jag faktiskt inte känt av att det blir mörkare.
Men just också, det blir ju inte jättemörkt, eller det blir inte mörkt jättetidigt än. Det är ju runt 17 som det börjar skymma. Nej, 18 kanske. Ja, något sånt. Det känns ju mer när man kommer in där på att det blir mörkt klockan 3. Det är inte jättekul. Och jag brukar ju bli väldigt så nedstämd. Men i och med att jag går på antidepp så gör ju det saken mycket bättre. Och då så här, för att förhindra den, att man ändå har sina rutiner. Jag tycker det är väldigt viktigt. Att det är inte jättekul att gå upp när det är mörkt. Men man gör det. Man har sina rutiner. Och sen, men alltså typ försöker göra lite mysiga grejer. Jag och en kompis har fått en grej för att gå på bio. Så det gör vi nu. Vi ska göra det ikväll faktiskt. Det måste jag boka. Vi ska se Smile. Så spännande. Jag har sett massa om den. Så att ja, hon är ju liksom livrädd för skräck. Det är det som är så kul också. Så att jag tvingar med henne på det. Ja, så att det ska bli kul. Men alltså ha lite sådana mysiga aktiviteter för sig. Hur hittar du snygga fynd på second hand? Några tips? Med second hand så måste man typ kolla igenom allt för att hitta saker. Det är ju inte som att gå in i en vanlig butik liksom. Så att man måste bara bläddra. Bläddra bland plaggen. Om man tycker att det är överväldigande när man går in i en butik, tänk då så här: vad är det jag är ute efter? Är det en kjol? Är det en jacka? Är det en t-shirt? Att man så här riktar in sig på en kategori. För att då blir det lättare och man orkar liksom bläddra igenom allting. Nu har jag lite så här rutin i det här. Så att jag, när jag går in i en butik, då vet jag så här, vilka kategorier jag kollar, vad jag är sugen på, och så liksom. Då kör vi sista här. Vi kör bara hela. Jag tycker att vi avslutar med frågan. Din absoluta favoriträtt bland husmanskost. Alltså så kul. Husmanskost, alltså det är ändå underskattat. Alltså det finns mycket bra skit där faktiskt. När jag var yngre tyckte jag att det var skitäckligt med husmanskost. Men alltså nu har jag hittat några favoriter som jag säger. Men jag är inte helt säker på definitionen av husmanskost dock. Men kokt potatis, köttbullar och smör som man har vid sidan av och lägger på. Alltså, det är så gott. Korvstroganoff. Alltså jag lagar korvstroganoff jätteofta. För att det är så nice att ha till lunch dagen efter och sådär. Alltså spaghetti och köttfärssås, det gör vi också väldigt ofta. Det är skitgott. Alltså det är typiskt att Carl inte är så förtjust i kokt potatis. För annars hade jag gjort köttbullar och kokt potatis väldigt ofta. Men de tre är väldigt nice. Så jag gillar ju lasagne. Det är ju också en favorit liksom. Jag antar att det också är husmanskost. Ja. Så det är väl lite dom. Och eftersom att jag är gluten så tar vi lite varianter på det. Ah, min fot krampar ihop nu. Stopp min kropp, sa den. Carl får sig en väldigt trevlig rätt när han kommer hem. Lucky him. Men det betyder ju bara att vi får göra om gör rätt nästa gång. Då får vi ta en mukbang snart igen då. Så får jag köpa den rätta. För det tror jag verkligen kommer vara skitgott. Men hörni, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Ta jättegärna och tryck tummen upp om ni tycker om mina mukbangs och vill ha fler. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!